Ett. Två. Kör. Logiskt ledningen, ett Lady Marion som genast har 60 meter ner till 3 Casino Royale där bakom 4 Kroken Hill Erland. Lucka ner till 5 Gransjöns Krummelur som även avslutar fältet. Denna kvartett är ett som gör upp om segern i lopp 4. Ett Lady Marion fortsatt med lucka ner till 3 Casino Royale när vi ska in i första sväng. Närmast bakom 4 Kroken Hill Erland som tredje. Avslutar med lucka, det gör 5 Gransjöns Krummelur. Ett Lady Marion fortsatt med klar ledning. De kommer in i svängen. Närmast längre ner, 3 Casino Royale, 4 Kroken Hill Erland. Finns med bakom som tredje. Avslutar det hela, det gör fortsatt 5 Gransjöns Krummelur. Utspritt bland de fyra när vi snart ska upp mot 500 meters passering. Ett Lady Marion fortsatt i ledning. Där bakom 3 Casino Royale som provar att ta upp jakten har många metrar ner till 4 Kroken Hill Erland. Denna har i sin tur även den många metrar till 5 Gransjöns Krummelur. 500 meter ska passeras tillsammans med Lea Dadek i ledningen. Halvvarvet klockas till en cirka tid på 2.40. Ett Lady Marion fortsatt i ledning. Luckan är stor ner till 3 Casino Royale som provar att ta upp jakten. Har hämtat in metrar. Ekipagen snart med varvet kvar till mål. Ett Lady Marion provar att närma sig bakifrån. Det gör 3 Casino Royale nu med varvet kvar till mål. Lucka i sin tur till 4 Kroken Hill Erland. Där bakom som avslutande 5 Gransjöns Krummelur. Som nu även denna har varvet kvar till mål. Med det ett Lady Marion som leder. Ekipagen med 900 meter kvar. Hämtat in metrar, det har 3 Casino Royale gjort. Har i sin tur lika många metrar ner till 4 Kroken Hill Erland. Ungefär lika stort avstånd sedan ner till 5 Gransjöns Krummelur. Där har vi de fyra ekipagen som har 800 meter kvar till mål. Ett Lady Marion fortsatt i ledning. Håller denna före 3 Casino Royale som finns där bakom. Utökar sina metrar till 4 Kroken Hill Erland. Provar att närma sig där bakom, men det gör även 5 Gransjöns Krummelur. 1000 meter passering ska klockas tillsammans med ett Lady Marion i ledningen. 3 Casino Royale är den som testar bakifrån och en bit fram. Varvet klockas till 2.33. Diskvalificerad nummer 1 Lady Marion, Leia Badic. Då har vi ledarskifte. 3 Casino Royale har då tagit över ledningen. Jagas närmast utav 4 Kroken Hill Erland, 5 Gransjöns Krummelur. Sistnämnda avslutar fältet, har hämtat in metrar, dock en bra bit fram till 3 Casino Royale. Så nu har halvvarvet kvar till mål. Luckan är stor ner till 4 Kroken Hill Erland, testar bakifrån. Det gör 5 Gransjöns Krummelur som nu kommer snabbt i andra spår. 3 Casino Royale kommer först in i slutsvängen. Luckan är stor, cirka 40 meter ner till konkurrenterna, närmast 4 Kroken Hill Erland. I andra spår 5 Gransjöns Krummelur som nu kommer via andra spår. Har fått upp farten längst ut i banan, dock en bit fram till ledaren. 3 Casino Royale som är i mitten av slutsvängen. Testar fortsatt i andra spår, det gör 5 Gransjöns Krummelur. Invändigt läge 4 Kroken Hill Erland. Denna trio kommer in vid upploppets början. Tova Olsson med 3 Casino Royale. Håller fortsatt lucka ner till konkurrenterna. Johansson testar längst ut med 5 Gransjöns Krummelur. Fagerberg invändigt med 4 Kroken Hill Erland. Då också har de 20 meter fram till ledaren som har snart 100 meter kvar till mål. 3 Casino Royale har stuckit undan. De provar däremot längst ut i banan. Där finns 5 Gransjöns Krummelur. Då också är det en bit fram till ledaren. 3 Casino Royale som har mindre än 100 meter kvar till mål. 5 Gransjöns Krummelur upp som tvåa. Testar den sista biten in mot mål. 3 Casino Royale, 5 Gransjöns Krummelur närmar sig. Det är den sista biten. Vi har invändigt med 3 Casino Royale.